Man kan komma vart man vill, vet du, bara man har sån här vision. Förstår du vad jag menar? Just det, vision, ja. Det talas det mycket om i videotips från Veboa. Precis, då kör vi. Tagning, käften. Chip och välkommen till Haba. Hyllning av Bengt Alsterlind. Idag ska vi tala om ledamöter. Men inte vilka ledamöter som helst, utan hedersledamöter. Nej men oj, är det tagning? Tagning, käften. Kan jag gå eller? Ja, gå! För att knåda ihop din alldeles egna hedersledamot så behöver du några speciella saker. Oj! För det första så behövs ett gediget CV som visar att din hedersledamot är värdig. För det andra så vill vi se ett bevis på att din hedersledamot verkligen är från Värmland. Och det kan du göra med till exempel ett pass eller ett födelseattest. Men om du ger oss tillräckligt med bäska droppar så glömmer vi den detaljen. Och inte nog med det. Du måste se till att din hedersledamot verkligen har en gedigen värmländsk dialekt. Och då räknas givetvis inte gotländska, norrländska in som en charmig dialekt. För att inte din hedersledamot ska gå helt åt fanders så gäller det att vara försiktig. Föreställ dig att det är någon som du tycker mycket om som du handskas med. Som exempelvis nationens inspektor, någon av kuratorerna eller varför inte någon mysig fanbärare. Så där ja. Då var våran hedersledamot nästan färdig. Och för att visa alla att detta är just din hedersledamot kan trevliga attribut tillföras. Som till exempel lite kvinnlig fägring i detta hav av gubbar i hedersledamotssammanhang. Så kan ni enkelt fästa en långhårig peruk på er hedersledamot. Även ett par kulor kan placeras på din hedersledamot för att utöka den här känslan lite. Ja, något som jag vet att våra ensamma nationsmedlemmar uppskattar. Känns rätt gott faktiskt. Bryt, bryt! Kan du inte hålla det icke-snuskigt manus? Det är inte vi femman vi håller på med här. Jävla amatörer! Jävla oflyt! Man kan även klistra på lite ansikten på sin hedersledamot. Ulf Malmros. Christer Sjögren. Nu undrar ni säkert var alla kvinnor har tagit vägen. Monica Zetterlund. Och självklart allas vår Sola i Karlstad. Bryt, bryt! Fan, skärp inte nu så jag sönder din jävla bananetavla! Nej, nej, inte bananetavlan! Ah! Sådär. Ja, okej, okay, bra. Bryt! Stäng av kameran. Så det var allt för den här gången. Jag hoppas att ni alla haft det riktigt trevligt där hemma nu under kvällens program. Så med det vill jag säga, om alla nu tittar under sin tallrik så hittar ni alltid en liten trevlig bit som vi ska sjunga tillsammans. Take it away, Oscar!